Krippas fall fortsätter. Som jag sa i min förra video om bröderna Bergs tragiska fall så var han misstänkt för flera brott. Och nu har domen mot honom fallit, så jag tänkte att vi ska gå igenom den för att se vad tingsrätten dömde den kurdiska kräftan för i rättegången som Krippa för övrigt sa att han skulle dansa sig igenom. Och jag tänkte också att vi ska lyssna på vad Krippa själv sa under rättegången. Och det här blir inte riktigt samma stil som mina vanliga videos, men jag tyckte att det var passande att ge er en uppdatering eftersom att det var ganska nyligen jag gjorde videon om Krippa. Krippa var alltså misstänkt för folkbokföringsbrott, vilket är att han ska ha bott på en annan adress mot vad han var skriven på. Han var även misstänkt för dopingbrott och narkotikabrott, och Krippa dömdes för alla tre brotten. Och han säger själv i rättegången att han var skriven hos sin mamma och pappa på grund av att han bodde halvårsvis i Spanien och ville att hans post skulle komma hem till hans föräldrar medan han var borta. Och när de flyttade hem igen så hade de inte någon lägenhet, men han hade en kompis som skulle flytta ut, så då tog de den lägenheten. Och både hans barn och hans ex Julia skrev in sig på den nya adressen. Men han stod kvar hemma hos sina föräldrar för han tyckte det såg så pinsamt ut med att tre personer skulle bo i en sån liten lägenhet. Sen så bodde vi i Marbella fram till slutet av sommaren och kom tillbaka till Sverige i september. Och då fanns det inga lediga lägenheter på det stället som vi tidigare bott på. Utan jag hade en kompis som skulle flytta ut en liten lägenhet som var på 37-40 kvadrat. Och då folkbokförde jag min sambo, min dotter, min före detta sambo, min dotter då på den där adressen. Men jag tyckte att det såg så pinsamt ut med att det skulle bo tre personer på en så liten yta. Och jag visste inte att det här var ett brott överhuvudtaget. I vilket fall så skriver tingsrätten så här om folkbokföringsbrottet. Kristoffer Berg har vidgått de faktiska omständigheterna men förnekar brott. Med invändningen att han saknade uppsåt. Närmare hörd har han uppgett bland annat följande. Hans pappa påminner honom, men han hade mycket omkring sig då och glömde därför ändå bort att göra anmälan om flytt. Han visste förvisso att man ska vara folkbokförd där man bor, men han visste då inte att det var brottsligt att inte anmäla en flytt. Han tjänade inte något ekonomiskt på att inte anmäla flytten. Kristoffer Bergs påstående om att han inte visste att det var brottsligt att underlåta att göra en flyttanmälan fritar honom inte från ansvar för brott. Utifrån vad Kristoffer Berg själv har uppgett menar tingsrätten att han med erforderligt uppsåt gjorde sig skyldig till folkbokföringsbrott. Då gärningen inte är ringa ska Kristoffer Berg därmed dömas. Så Krippa hävdade i rättegången att han inte visste att det var olagligt att inte anmäla flytten och att han inte hade någon vinning på att inte anmäla det. Vilket säkert kan stämma, men tingsrätten dömde honom i vilket fall. Men hans förklaring om att han tyckte att det såg så pinsamt ut att alla tre skulle stå på en sån liten lägenhet tycker jag ändå säger en hel del om hur Krippa är som person. Och gällande narkotikabrottet så säger Krippa i rättegången att han var negativ på alla prover som togs på honom, både urinprov och blodprov. Han säger också att han inte har något problem med droger och att det egentligen inte ens var hans. Utan drogerna ska ha tillhört en kompis och han visste inte ens vart de låg någonstans. Men han sa någonting annat till poliserna när de kom in i hans lägenhet och gjorde husrannsakan. För han svarade då på vad som fanns i vakuumförpackningen och han sa även att det har legat där länge för att han inte festar så ofta. Är det korrekt att du sa till polisen då, att det var, ja, det är korrekt, kokain eller 3CM? Ja, det är korrekt. Har du brukat kokain eller 3CM sedan någon gång? Jag har testat narkotika i mina unga dagar på fest och det har jag också erkänt. Men som sagt, det är ingenting som jag är åtalad för heller. Men de flesta människorna har väl testat någon slags narkotika. Jag ser alkohol som en väldigt allvarlig drog till exempel. Hur länge hade den här narkotikan legat hos dig då? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte en aning. Okay. Den frågan fick du också av polisen. Ja, jag kommer inte ihåg vad jag svarade på den. Okay. Med rättens tillstånd då, det är samma förhör och nu är det på sidan 14. Och då är frågan, ja, näst längst ner då. Då är frågan, hur länge haft narkotikan hemma? Som, står det. Ja. Då står det att du har sagt att lång tid, månader, jag festar sällan. Mm. Ja, då har jag sagt det. Och när de frågar om dopingen så säger han att han inte tar doping. Han säger att han flyttade till Spanien och jobbade som telefonförsäljare och att han tog hit dopingen från Spanien och att det inte är något han använder när han är i Sverige, men att han gjorde det i Spanien. Men även här så säger han någonting helt annat till polisen när de gjorde husrannsakan. För då sa han att han använde testo och att han tar det var sjunde dag. Bara för att förtydliga vad som har sagts i förhör då. Då förhöret börjar på sidan 12 och sen så fortsätter det på sidan 13. Och sen så fjärde stycket nedifrån där. Då får du frågan, brukar du dopningsmedel? Ja, det vet ni redan, jag kör testo.
Vad menar du med testo? Görs jag rent testosteron in? Jag tar en låg dos var sjunde dag. Hur länge har du brukat dopningsmedel? I ett år. Krippa blev i alla fall dömd för både innehav av narkotika och doping. Och tingsrätten skriver så här. Kristoffer Berg har erkänt gärningarna. Närmare hörd har han uppgett att han förvarade narkotikan som låg i obruten vakuumförpackning åt en vän, men att han vid det aktuella tillfället inte visste vart i bostaden narkotikan låg. Och knarket som Krippa ska haft var 5 gram 3CMC och 0,8 gram kokain som är narkotika och det ska hänt den 11 januari 2023. Vidare har han förklarat att han tog med sig dopingsmedlet från Spanien när familjen flyttade hem till Sverige igen, men att han inte har använt det i Sverige. Kristoffer Bergs erkännande stöds av den skriftliga bevisningen och övrig utredning. Härigenom är åtalet styrkt och Kristoffer Berg ska dömas för narkotikabrott och dopingbrott, ringa brott. Och dopingbrottet som han dömdes för ska ha varit att han haft 29,5 tablett anastrozol, som är ett preparat som är till för att minska mängden av ett hormon som kallas östrogen som bildas i kroppen naturligt. Han ska även ha 2 stycken ampuller som innehöll totalt 5 ml testosteron. Och Krippa erkänner både dopingsbrottet och narkotikabrottet och han har gått med på att preparaten ska förstöras. Och Krippa sa som sagt i tingsrätten att han ska ha förvarat narkotikan åt en vän och att han inte visste var i lägenheten det låg någonstans. Och det som pratar för Krippa är ju att knarket faktiskt låg i en obruten vakuumförpackning, så hans förklaring är faktiskt ganska rimlig, men det är fortfarande brottsligt. Och hans kommentar till dopingsmedlet är att det kommer från Spanien och att han har tagit med sig det till Sverige igen när de flyttade tillbaka. Men han hävdar att han inte använde någon doping i Sverige, trots att han sa till poliserna som kom till hans lägenhet att han använde det var sjunde dag. Men han erkände att han använde det när han var i Spanien och jag vill minnas att han har sagt i sina videos att han inte använde några preparat. Men i vilket fall så är det inte så speciellt grova grejer Klippa blir dömd för nu. Och det är inte saker som jag tror kommer förstöra hans karriär. Men tingsrätten dömde honom som sagt för alla 3 brotten och hans straff blev villkorlig dom och samhällstjänst i 75 timmar, alltså typ 2 veckor. Och om fängelse skulle ha dömts ut hade det blivit 2 månader. Och de skrev så här om domslutet. I belastningsregistret finns inte någon lagföring av betydelse för påföljdsfrågan i förevarande fall. Det samlade straffvärdet för aktuella brott uppgår till ett par månaders fängelse. Och narkotikabrottet utgör brott med visst så kallat artvärde. Det har inte framkommit något som talar för att ett övervakningsbehov skulle finnas. Kristoffer Berg har förklarat att han är arbetsför och att han har samtyckt till att utföra samhällstjänst. Han bedöms vara lämplig att utföra samhällstjänst. Sammantaget anser tingsrätten att det finns förutsättningar för att istället för fängelse bestämma påföljden till villkorlig dom förenad med samhällstjänst. Alternativstraffet bestäms till fängelse i 2 månader. Utifrån detta bör samhällstjänsten bestämmas till 75 timmar. Och Krippa själv har faktiskt varit ganska rolig gällande hela situationen på Instagram och TikTok. Och han själv verkar ta allting med ro. Och jag tror inte det här kommer påverka hans karriär speciellt mycket. Han har inga samarbeten med företag som kommer säga upp hans kontrakt. Så jag tror inte det påverkar hans karriär alls om jag ska vara ärlig. Möjligtvis får han bara en lite sämre image. Men det tror jag varken att han eller hans fans bryr sig någonting om. Och om ni vill höra hela det här förhöret med Krippa så kommer jag länka till Prime Crimes video som har förhöret i sin helhet. Och vissa saker som Krippa säger är faktiskt ganska roliga. Som när han ska förklara vad som skulle kunna varit i påsarna. Men det spelar ingen roll för att det var fortfarande i vakuumförpackning. Det hade kunnat vara vad som helst. Min kompis hade kunnat säga till mig att det var bakpulver, strösocker eller Kellogg's Frosties. Och sen liksom...